Hette eru endegjevingar frá gerandi stenun tja okkara føresku bøtnun, og vid vilja avvera og imóti ljótun malbúri. Vid bóun okkur folk lesa hese bóinu. Tei hava ikkje sea bóinu i avur. Men det skulle lukka, det skulle lukka svolta. Jeg får ikke vi av seterskolan, tog en dronker i flotsen og sier at det var godt at systemen min døye. Tog hvis hun heier livet, så heier hun ikke tog med at vi er systemen min. Tog at jeg er så bort. Mæt, all right. Det var godt at systemen min døye. Hvis hun heier livet, så heier tog med at vi er systemen min døye så bort. Helvede. Tog så forbannet ljot. Är att du släpper av det till. Är sputtje bara du är i närheten? Är det en happa, slion, sparska, sputta och kalla ljotnod? Det är inte lika riktigt som det är, men det går omkring i kyn. Du luktar så förbannat illa. Du är en bumser. Är att dronsner i röver du med hävat. Drepte öll verin i hætade. Gleim jag suttja att det var att gräva en nyre målt. Fuck, det har jag inte sent ur familjetunnet till dig hela tiden. Jag var bänken då det var myst, då det var alltid efter mig. Jag var fighter och ofantalig för. Blev inte här för långt. Det var mest då jag gick ur första till satta flock. En jenta tog jag buksna till en jenta nio framför ötlån i flottsen. Är du bänken för att jag snackar vid flottsen om då? Jag har varit prövd när jag var trappen i goda skolan. Jag stod av trappen när jag kom alltid ut så stod en halva igen. Men när joggingbuksa är nio så jag stod och ber om pisslinj framför ötlån skolagaren. Och det var inte stolt. Men det är nog några som... Det tror jag är väldigt förvandligt. Det är otroligt objärligt. Det ska du veta. Det var alltid efter mig. Det var bänken som det var mest. Ången säger näka till ången vill ha slädertaska. Till den vill inte slädertaska man är. Man är vinnor då. Han säger det vi gör. Vi hjälper. Jag har också ången baden. Løser seg selv frivillige som hverandre feiter og fantallig. Og så er det år som er søkt sikkert atter og atter og atter. Og som man så avtegger seg. Som det som blir en parster av ja, vikommende. Så er det nok så hvis det er. Hvis det er til at linje alt sier. Det er også omvokse. Og du kan ikke ha det godt til å si så. Jeg tror ikke som blir glad for. Av happing. Først jeg happer den et la. Den happer jeg. Det er forhørt at det var happer. Men det er ikke at man bør gjøre etter at da man gjør happer. Det er noe som eisen fyller ikke i alle min jøkken. Den ringer samvetskene som man fyrer ganske da man er eldre. Hvis man som bad nå, man minnes hvordan det er forhørt at man vil vite å gjøre det for noen annen. Ja, det er akkurat sånn. Det kommer alt etter. Altså, man glemmer det omgang til. Da man blir en happer. Hvordan heldur du det að fóa en slúk bó? Það som að fóa en tjej nevar í anlita. Að fóa bekk. Það kom kvíður sinn. Það búr ekki. Hví það ongin som raunir að finna tjá hví það hendur? Man kundi gjörst meira við að stegka happing og ekki best tósum það.